Hej, välkommen tillbaka. Det är jag som heter Nick Agrian. Jag ska gå igenom kapitel 4 i Matedirekt 8. Det handlar om samband. Så vad har den samband mellan två variabler till exempel? Målet i det här kapitlet är att ni ska lära er. När du har arbetat med det här kapitlet ska du kunna rita koordinatsystem, ange koordinaterna för en punkt i ett koordinatsystem. Det är jätteviktigt. Du kommer att jobba mycket i nian och även på gymnasiet då. Beskriva proportionella samband med hjälp av diagram och formler. Beskriva andra linjära samband och tolka olika typer av samband. Genom den här kapitlet så kommer vi lära oss dessa ord, eller begrepp heter det, mattebegrepp. Jag skulle kunna inte använda ordet matteord i alla fall. Mattebegrepp vill jag använda. Koordinatsystem, x-axeln, y-axeln, origo, koordinat, linjära samband, jämförpris, storhet, diagram, graf, formel, proportionell. Proportionalitet, skillnaden mellan dessa och konstant. Begreppet konstant kommer vi att använda. Och vi har också y-axeln och x-axeln där. Koordinatsystem är lite viktigt att ni måste kunna det ordet. Okej, okay? Så lycka till och häng med i mina genomgångar. Ha det gott!